雨のゴローかな。雨のゴロー。うん。Han heter Goro i regnet. Så hur gammal är traditionen med drakar i Japan? Tako no dentou tte iu no wa mou nannen gurai nihon de tsuzuite iru n de shou ka? Nihon wa ne, mou sen nanbyaku nen, Heian jidai no koro desu kara. Sore wa sen nen goro desu yo ne? Sen nen chotto gurai mae kara, Chugoku toka Kankoku toka.からあるいはインドから来たいろんな文明が入った時に一緒に来ました。den där traditionen började för lite över 1000 år sedan och det kom från Kina och Korea och Indien och sådär. タコ揚げのモットーは自分で作ったものを自分で揚げるだけではなくて一般の見物人がこうやって僕のタコを揚げてここで楽しんでもらう。Mm. Och han vill inte att det ska bara vara han som ska göra drakar och sen flyga, utan han vill att alla andra ska flyga hans drakar och sen så ha roligt. En drake. Okej. Nej, det är alldeles för varmt. Och den här ihop det så jättedela. Det är som en drakflyga, man kan följa kanske nästan.